Kör vi älskling. Sista. Bästa rundan. Clean run. Absolut bästa rundan. Mm-hmm. 15 sekunder. Kom igen nu. 5, 4, 3, 2, 1. Kör! Start i kort vänster 6, 40. Vänster 3, nyper något till kort höger 6, 100. Litet krön, håll höger till kort vänster 5, OK, 100. Slipp kort vänster 3, minus 40. Kort höger 4, OK, 140. Slipp vänster 3, över litet krön, smalare 20. Höger 4, håll in 30. Vänster 3, minus. Håll höger över 60 till kort vänster 6, till slow höger 2, sten inner till asfalt. Vänster 2 öppnar 80, håll vänster till grus 40. Höger 5, håll ut, nyper 3 runt däck, öppnar över 40. Och nyper 2 minus till asfalt, håll in 50. Line öppen, hårnor vänster, halvlång, håll in end. Till litet krön, höger 2 plus, don't cut, öppnar plus plus 40. Höger 4 lång, håll ut, nyper 3 minus runt bal 60. Asfalt till vänster 3, nyper smalt, krön 10. Höger 2 på grussten, inner smalt, asfalt till tvärhårnor höger. Öppnar till krön i höger 2, nyper något smalare 20. Vänster 2 till grus 60, line vänster 2, nyper smalare 60. Vänster 4 över krön, nyper minus över krön, håll in 80. Håll höger till lyft 70. Vänster 3 nyper, öppnar 60. Håll vänster till höger 2, halvlång, nyper, öppnar 1, 60. Kort höger 5, cut 50. Håll höger till vänster.